to roll out. Hur fan är det där nu? Bakom här. Vad är det här? Ta detta håll. Det ska bli anfall. Ja. Jag har de här krukorna man kör över, vad som är i dem, de är enorma. Och nästa låt ut i etern är... Det känns som en ena micken. Vi har en lyssnare på tråden som pratar om något speciellt. Jag vill hälsa till er i kaffestugan. Till Margit, till Bob. Och alla jag känner. Ja, alla jag känner jag. Och så till respektive till dem jag känner. Ja, kaffekokaren. En stor bamsekram till er alla. Och kaffekokaren. Och kaffekokaren. Nej, jag ska gå på dess. Kaffe där är en år till. Vad de säger om det här? Japp. Så det är kvalitet. Ja, när vi hörde på det innan idag så är det en som ringde in. Han måste vara jätteblicken. Han sa, ja, vad ska ni äta ikväll? Vad fan är det för fråga att dra upp i radio? Känns inte så jävla relevant faktiskt. Jag tror många av dem har liksom, det är deras sociala grejer att ringa in och snacka liksom. Ja, och det är inget fel i det, men de är dumma nu. Bakom kullen. Snabbt inta igelkottarförsvaret. Igelkottar. Ja, viktigt. Oh, där har vi. Oh, ja. Den har inte sett oss. Det är rätt skratt. Ja, den har sett. Oj, så. Får du in han i sikt? Nej, jag måste... Åh, oh, jag brinner! Vad fan hände? Excelsior träffar mitt fuel. Så om inte jag har dålig pansar nog ändå, det blir inte bättre av att jag börjar brinna. Nej. Åh jävlar vad du försvann här va? Fan, jag står inte där ute. Ja. Kalang. Ja, den ser cool ut med den lille kanonen. Man träffar klubben på 45. Jag vet inte. Åh, ont gör det bara. Shit. Så kommer T34 upp bakom här snart. Ja. Vi har ingen där nu. Kan det vara du och jag? Nej, det är snart just där, T34. Ja, jag måste sticka. Nej, jag tog. Tjung! Ja. Jag ska testa med FV igen och se hur det går den här. Jag tar den också då. Så det är 6 av dem. Yes. Det är som är framme på den där. Till vänster. Så som skiftnycklar om något. När man spelar artilleriet så bryr inte jag mig att vi hamnar i lägre level och tier. Nej, inte högt. Man blir ändå bara one shot ändå. Ja, så är det ju. Den är fin. Ja, jag gillar den också. Den ser rätt rimlig ut, men var så liten. Ja, precis. Men sen vet vi inte hur många... 8 man och 64 skott. Ja visst. Har du en baklumma? Ja, fy fan. Vänta och se vad de kör så vi kan... Ja.
kaffekorn. Kör ner den här lilla dalen då. Eller du vet. Japp. Den bruna dalen här. Ja. Det är bäst. Oh, en liten skydd då. Oh shit, vad du hoppade. Alltså. Jag var studsad. Det var bara du som blev skadad. Jaha. Jag var inte beredd på den svängen. Nej. Men vad blåser jag genom här? Nej, häftigt. Men det är det. Nej, kom på en stort. Test. Ja, det funkar. Jag träffar FA. Ja. FN höll på att bli utslagen. Oh, där kommer en. Oj. Jo, den är lika rolig det skämtet var ena gången. Ja, ja. Han är en räckhåll för mig så jag ska köra lite närmare. Oh, det räcker då. Men nu ser vi inte han bara för det. Yes. Kommer du ihåg var han stod? Miss. Han har flyttat. Vi akta FV när jag sitter. Oh, Cromwell, kan vi nå han också? Nej. Nej. Nej, det kan vi inte. Norr om, kommer två stycken. Ja, oj, vi har skudan nu. Ja. Vad står han precis utanför räckhåll alltså. Kör man en mår inte bra där. Jag räddar honom. Japp. Nej, nej. Nej, där kommer en Cromwell och hjälper honom. Jag vågar knappt skjuta. Fan också! Nej, jag var så där. Jag vägrar inte heller skjuta där. Siktet är kvar, siktet är kvar. Nu kan vi inte träffa, men där är ojen nu. Nice. Ja, där försvann han. Vekan kommer rakt mot oss. Ja, jag byter target. Ja, ja! Jag gillar inte att de kommer så nära oss. Ja, bra. Aj! Ah, oj, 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 oj! Jag ser också nu vad du menar. Ut. Kan det vara en Wolverine kan? Jajamän. Det här ser du var, det är en! Ja, jag har inte spelat den. Nej, jag vet inte varför jag kommer att tänka mig så att säga. Wolverine! Wolverine! Vad hittar han? Jaja. Ja, den får vi inte glömma. Jag ser den lilla tjocka också. Oh ja. Den kanonen gillar vi starkt. Ja, nu jävlar så ska vi plaka dem. Men jag tror jag fick ett tag den här armen till mikrofonen. Ja. Eller jag berättar inte för dig vad som har hänt va? Ja, de fick hämta den i Malmö, eller vad? Ja, den ena fick jag ju hämta i Sturup och den andra stod att den fanns i Malmö. Varför fick du hämta den i Sturup? Ja, de... Byggplatsen? Ja, så jag fick hämta själva den som mikrofonen sitter på där.
Sen stod det att den här var i Malmö och sen, så jag kollade hela sidan, stod ingenting om att den var i Trelleborg. Det stod bara att den är i Malmö. Ja. Men vi chansade. Vi gick bort till dem borta vid de här Jalla Jalla, för där brukar det hamna. Så sa vi att vi skulle ha fått den i tisdags, men den har inte dykt upp och vi har inte något sms eller några vi. Och så sa han att han kan inte lämna ut idag. Så sa vi, men vi har nummer och vi skulle ha den i tisdags. Så hans fru sa, heter ni? Så tystade han henne direkt, vad heter ni? Så sa jag Anders på hans och sa, jävlar, den har kommit. Ja. Det kunde vi se i det, så fick vi den ändå. Det var en jävla tur. Ja, du kan slippa och åka in där. Ja, men jag skrev ju ett jättelångt argt brev till dem UPS. Det är skit att göra i. Jag har inte kvar. Nej. Jag är fortfarande irriterad. Ja. Snart. Nu har jag det. Ja, vad fan om du inte är hemma till exempel. Du bara ringer dem igen så ska du få en ny sån. Ja. Du har betalt för dem. Precis. Men de skrev inte till mig när de skulle komma. Ja, det är också konstigt. Fan, man ringer väl innan? Ja, jag menar, jag kan inte ta ledigt en hel dag. Nej. Det blev ett enormt porto. Det skulle vara 900 spel jag förlorade. Jag glömde jag hade den kanonen. Vilken? Alltså den här? Den lille tåken. Skadar inte mycket, men det gör ingenting. Det är irriterande för han. Ja, du. Jag tycker det är skit här. Men det är mer den effekten vi har. Men den är jättedyr. Vi behöver bara spränggranater. Ja, det är det enda jag har för denna nu. Hur starkt när det kommer nu? Jag ska bara byta sig. Det är ända på kullen. Höger om mig. Japp, jag siktar på han som kommer åt han där. Ja. Kan han stå där? Next! Ja! Yeah. Oh. Welcome to the slot! F6, han. Ja, så han. Ah, det var inte mycket skada. Oj, oh, shit! Kom en Skoda. Skoda? En sneaky jävla ting. Tror du? Skada kanonen. Japp. Jag tror jag reparerar den. Måste. Ja, gör det. Måste. Nej, de tog mig. Artilleriet tog mig. Vad fan. Det är ändå bra omgång faktiskt. Ja, jag tog han Skodan. Ja. Tanks motor. Japp, jag har sett den. T1-an kan du nog plocka med. Skinn där. Ah, vilken tur han har! Ah. Jag gjorde 1137 skada. Wow. 10 träffar fick jag. Ah, jag är nöjd med denna matchen, den var jätterolig. Jag tror vi vinner då faktiskt. Det tror jag också, vi ligger bra på. Vi nitar dem rätt bra på den sidan ju. Ja du. Jag blev bara förvånad av att de valde att köra rakt på. Ja. Ska jag testa en sak? Ni kan vänta nu med level 4, det kan vi köra vidare på sen. Vi spelar lite andra tanks. Har vi vunnit med KV'n? Det har vi va? Ja det har vi. Kör en KV1 eller jag tänkte ta min KV1S. Nu tar du din KV1. Ja, KV1 har det. Ja, den har nog en tjockiskanon på oss. Ja, jag har en tjockis på denna istället, men det är kul. KV-tan brukar ju spela tjockiskanon. Det är ändå samma kanon som du har, eller så. Är det? Ja. 122 mm. 61 i penetration och 450 skada. Ja, har du också? Yes. Det är nog den jag har spelat mest med, den tjockiskanonen ju. Ja. Oh, vi hamnar fint också. We like. Köp dig.
F9 hållet eller? Ja, det är den som är mellan F8 och F10. Ja. Där är det va? Nej, andra sidan, höger om då. Ja. Då har vi lite skydd där. De har ju två artilleri. Mm. Det är klart de har. Man kan i och för sig köra ner mot H1 och upp också. De träffar inte artilleriet alltså. Men man ska klara sig dit alltså. Du gör det istället. Ja, det kan jag. Just. Det blir en massa gnäll. Det är skit. Nej, det är lite snabbare än det, men du har mer av än vad jag har också. Kanonerna ser inte likadana ut. Nej, men de är samma. Den här ser fetare ut, men det är samma kanon. Mm. Vad har du att ladda om? 9,62. Ja, det är snabbare än mig då. Jag har 10. Mm. Men jag har inte någon sån bra crew hos fan. Jag vet inte vad jag har för crew där. Snabb då. Ja, jag märker skillnaden här i hastigheten. Mm. 28 här. Men jag har kommit längre än vad jag trodde, så det känns ändå rätt okej. Okay. Ja, ska vi bara försöka överleva också. Så ska man göra dig med. Ser du någon i siktet, tror jag? Nej, jag trodde han... M7 körde ner i den här kanalgrejen, men det gör han inte. Oh! Så en Kalle Anka-tank, tror jag. Ja, en trevlig träff. Det är liknande. Jag kör in bakom här. De är så jävla kanonerna. Vilken skada jag har fått. Ja. Oj, jag är bakom mig. Bra bana. Ja, jag gillar. Det är så tungt alltså. Jag känner för stugan här inom. Ja. Critical hit på honom. Han har säkert någon skadad crew. Nej, jag tror inte. Vad fet. Är det inte tatt för mig då? Yes! Nu råkar ju. Ja, tur. Nice. Du, jag tror detta blev min sista match. Ja.
Ja, okej. Okay. Jätteroligt. Ja, det var det. Det är något visst på de här fetingarna. Ja, det är det. Ja, det är bra. Är du nöjd? En till, sen får du räcka. Ja. Vilken level? Jag vet inte. Du kan surprisa mig. Okej. Okay. Ja, jag spottade 4. Nice. Nu ska vi se då. Vad ska jag är på väg att få skills. Nej, vet du vad vi tar? Nej. Går vi 2 antagligen? Ja, det gör vi. Den är rolig. Sista avslut. Vad fan har vi? Nu kollar mycket experience jag fått ihop. Ja, 10.099 har jag nu. Det är rätt okej. Kör vi. Yes! Vad sa du? 10.099 har jag som jag kan ta ut. Och jag har 2.700 som är gratis. Ja, ja, ja. Bra. Jag har det ju till den. Om du vill. Men jag har det någon sån kanon istället. Ja, men det tror det räcker till både kanonen och det om jag vinner 1-2 matcher till varandra. Ja, ja, okej. Kanonen kostar 4 000. Nej, den kommer ha SU, den 150. Det kommer bli så kickass, du och jag. Ja, det kommer funka bra. Jag tror... Kan vi köra KV-tvarna den hela tiden? Så? Ja, precis. Jo, det jag skulle säga var att jag tror... Kanonen kostar 4 000 experience. Det var nog inte mycket mer än det. Så att, det är ja, vi tar fint. Så det jag tror det ska funka. Vad så kan man ha den då med en? Ja, den har inte sett igen. Den finns säkert bland standard på franska. Ja, men jag liksom bara gömmer massa då. Man har vin och bröt på gröna. Ja. Eller sånt. Man kan det vara. Massa sådana från ÖB-et och sånt. Ja, ja. Rödbetsfarmer och vinfarmer. Titta. Det kan man panga på om man vill. Nej, vi behöver inte tänka på den känslan. Kör ner där och panga. Här ligger vi ju rätt okej på 10 år. Ja, den här kommer bli skoj. Hoppas. Tillägga det. Ja, får vi in. Alltså jag vill bara få in en trepp och så 400-500, sen är jag nöjd med striden. Ja. Det är lite så. En man gör någon nytta liksom. Ja. Yeah. Ja. Men sådana här stadsmiljöer gillar jag faktiskt. Ja, det är skiträtt. Mycket lättare skit. Men det är även lätt att bli utman och... Ja, är man själv så är man ju körd. Det verkar safe. Jag tar vänstra sidan, Ankan. Yes. Tänk på mig också, då kan du täcka mig. Det gör vi som vi brukar, bland annat. Växelbil. Passa, det kommer de. Missade. Åh, det var ju jättemånga. Ja. Jag ska ladda om till sakta. Jag försökte backa, men en panter kör in bakom mig. Jag krockade mig. Jag har laddat upp. Ja. Jag gör vad övar du med nu? Du skjuter efter och fangar på mig nu. Jag tar så istället. Okej. Det funkar också va? Oh, ja. Nej, titta inte på mig! Ladda, ladda, ladda. Den är så seg att ladda om! Yeah.
in hans kart. Ah, vad tog mig? Ah, de kom ju upp bakom mig. Nej, det gjorde de inte. Vad fan såg han mig? Naja, jag är nöjd. Jag gjorde 882 skada. Ska hitta dig snabbt här. Ja, där har vi minion. Där! Kom! Firefly har nu riktat in sig på dig. Åh, den satt den. Du är duktig i detta spel. Du får alltid massa kills. Ja, massa flack. Nej, det är inte jag sa så. Är det inte alltid så? Vi ska massa inte flack, säga så. Så kan det gå. Ja, så går det i alla fall. Du håller här nu då? Yes!